Hej och välkomna till kursen Content Management Systems. Jag heter Christian Olsson och tillsammans med min kära kollega Patrik Bernhardsson kommer vi att göra allt vi kan för att se till att du tar igenom dig den här kursen på ett så bra sätt som bara möjligt. I den här kursen så ska vi lära oss ett content management system och det systemet som hanterar contenten som vi ska fokusera på i den här kursen är WordPress. Vi kommer under den här kursen att se till att ni blir mästare på att hantera WordPress. WordPress är ett av flera olika CMS:er som finns och det är det CMS:et som vi kommer att satsa på i den här kursen. Så vad kommer då kursen att innehålla? Ja, först och främst kommer det att handla om vad ett CMS är för någonting. Vad kan vi ha ett CMS till och hur fungerar CMS:er på det stora hela helt enkelt? Efter det där så kommer vi att fundera fram och komma fram till att WordPress är ett så kallat standardsystem. WordPress är ett GPL-licensierat standardsystem. WordPress ser ut och fungerar på ett visst sätt när du laddar hem det, och det är upp till dig att se till att göra så att WordPress ser ut på det sättet du vill och att det fungerar på det sättet som du vill. Vi kommer under kursen att titta på hur WordPress fungerar liksom lite på insidan. Vad är det för komponenter som utgör WordPress? Vad är det som får WordPress att flyga? Hur byggs WordPress ut? Hur kan man möjligen utvidga den funktionaliteten som finns och göra fler saker med WordPress? WordPress som sagt är ju ett standardsystem. Jag brukar se WordPress som bara en lagringsbehållare för information. Det är lite det som WordPress faktiskt är. Sedan så kan man då ändra hur WordPress ser ut och hur det fungerar. För att ändra hur WordPress ser ut så använder vi olika teman. För att ändra hur WordPress fungerar så använder vi plugins. Så plugins och teman är det vi kommer att använda oss av för att få WordPress att både se ut och fungera på det sättet som vi hade tänkt oss. Genom kursen så kommer vi att använda i vanlig ordning Canvas som våran samlingsplats. Det är ifrån Canvas som allting kommer att utgå så att säga. Så allting som finns på kursen, det finns på Canvas. Om vi undrar om saker och ting så har vi diskussionsforumet på Canvas som vi kan använda oss av. Vi kommer även att ha handledningar via Zoom. Det finns på Canvas-sidan. Naturligtvis finns det ett schema för kursen och där kan vi se vilka dagar som det är handledning. Den absoluta majoriteten av information runt kursen kommer att ges i form av föreläsningsfilmer som ni är vana vid. Och frågor kan man ställa i forumet eller komma med på klasshängen. Vi brukar inte riktigt kalla det för handledningstillfällen utan det är mer klasshäng. Vi samlas och snackar WordPress helt enkelt och har det mysigt och har det trevligt. Så, klasshänge är det som gäller och tiderna för detta finns i schemat. Vi brukar ha ett par dagar i veckan på dagtid och någon dag i veckan på kvällstid för er som bor i riktigt, riktigt knäppa tidszoner. Så, schema som sagt det finns där på Canvas-sidan så det kan ni kika in på. Kursen i stort är gjord i form av 4 stycken olika delar. Ni känner säkerligen igen konceptet ifrån exempelvis webbutveckling med HTML och CSS-kursen. Det kommer först en första del och den här första delen innehåller lite föreläsningsfilmer och avrundas med en inlämningsuppgift. Den första inlämningsuppgiften som ni ska göra, den går jättefort och det ni ska göra är att installera WordPress och byta lite tema och sådär. Det går rätt så fort. Skriva en post, skriva en page, sådana saker. När ni har gjort den och vi lärare har rättat den här och ni har fått ett G på den där, då kommer nästa del av kursen att låsas upp. Som innehåller, hör och häpna, lite föreläsningsfilmer och så avslutas den med den andra inlämningsuppgiften. Ni ska göra en widget.
Mer information om vad en widget är, det finns såklart i uppgiften, och hur man gör en widget, det finns det naturligtvis i framtiden föreläsningsfilmer på också, så det kommer inte vara några konstigheter. Ni lämnar in den, får ett G på den där, vilket gör att del nummer 3 öppnas upp. Det ligger lite föreläsningsfilm och då ska ni göra ett child-tema. Det finns möjligheten, kommer vi att märka vad det lider också, att utgå ifrån ett tema, det vill säga ett visst utseende. Och till ett tema så kan man göra ett så kallat child-tema. Det vill säga att man utgår ifrån ett tema och så gör man sina förändringar i ett så kallat child-tema. Så använder man sitt bastema med lite saker som man då har velat ändra på. Vad som ska ändras på, det kommer att finnas i uppgiftsbeskrivningen, eller det finns i uppgiftsbeskrivningen. Ni kommer att se den när ni kikar in på uppgiftsbeskrivningen. Ni ska göra det här child-temat till ett tema som heter Hello Elementor. Det är de 3 små inlämningsuppgifterna som ska göras. De där kan man få U eller G på. Sen kommer vi till de 2 stora puckarna i kursen, och det är ett projektarbete och det är en användarmanual. Projektarbetet och manualen, det är de 2 uppgifterna som man kan få VG på i den här kursen. För att klara kursen så ska man ha gjort alla uppgifter, och om man dessutom på projektarbetet och manualen har fått ett VG så blir det ett VG totalt sett. Projektarbetet, lite vad det handlar om, det kan ni se i uppgiftsbeskrivningen. Men det handlar om att göra en liten större uppgift helt enkelt i WordPress. Och då ska vi använda oss av vi ska använda oss av temabyggaren Elementor. Så ni kommer inte att koda så hemskt mycket i den här sista delen. Ingenting alls faktiskt. Nästan. Såvida ni inte vill såklart. Ni ska använda den här temabyggaren som heter Elementor för att göra ert slutprojekt i den här kursen. Det kommer såklart filmer på hur Elementor fungerar, och jag kan väl redan nu avslöja att Elementor är underbart att bygga sidor i. Vad det är och hur det funkar, det kommer att ge sig allt eftersom kursen fortlider. När ni gör den här kursen, speciellt när ni gör projektarbetet och användarmanualen, då förväntar jag mig att ni tar hänsyn till alla saker ni har lärt er tidigare. Det vill säga, ni har lärt er en hel del saker vad det gäller design, vad det gäller färg och form, projektplanering, ni har lärt er att göra personas och alla såna här andra grejer. Jag förväntar mig att ni använder de kunskaper som ni har skaffat er hittills och applicerar på det här projektarbetet, så att vi får ett så bra projektarbete som det bara är möjligt att få. Till kursen så finns det en kursbok, jag har den inte här hemma hos mig tyvärr, men den är inte purfärsk, och det är ytterst sällsynt att någon faktiskt har den här kursboken. Ni klarar er alldeles strålande i vanlig ordning med hjälp av hur föreläsningsfilmerna är gjorda och saker som ni hittar på internetet. De 2 sakerna kommer att vara grunden till er kunskap i den här kursen. Övergripande så kan vi väl, eller som lite slutord, så kan vi väl säga som så att det här är en kurs om att lära sig CMS-er. Det här är en väldigt populär kurs och jag är jätteglad över att ni har valt att läsa den här kursen. Ni kommer att lära er marknadens absolut vanligaste CMS, och CMS-er är det absolut vanligaste sättet att bygga sajter på. Ni kommer att djupdyka i hur WordPress CMS:et är uppbyggt och hur det funkar. Och ni kommer att använda den mest moderna sidbyggaren, nämligen Elementor, för att skapa er slutprodukt i den här kursen. Jag förväntar mig perfektion när jag tittar på era inlämningar. Med de orden, jag och Patrik tackar och bockar och bugar för uppmärksamheten. Kör hårt och lämna in riktigt bra grejerna, så ses vi på kursgänget. Hej så hejs.